신나 신나 안녕하세요. 추워. 콩 쓰여서 깨러 레 아싸 파키스탄 En av dem är en berättelse. Den ena är en berättelse, den andra är den som jag ska läsa nu. Som är den andra är SO. Ja, jag sparar den. SO frågor sida 315. Alltså, det var bara mina svar som lät lite, som såg lite roligt ut. För jag skriver saker inom parentes i varje... Ja. Det är bara, jag skriver roliga saker i parentes alltså. Du ska se, vad fan. Okej, jag har bra tid. Då börjar vi. Första frågan, svaret var... Nu tänker jag inte säga ett, första frågan, andra frågan. Men nu kommer jag börja på fråga ett. Och svaret var industriella revolutionen. Boken sa så. Sen kommer ja, men i Europa kommer det minska enligt väderprognosen. Det var någonting med befolkning och sånt där som jag håller på med igår. Att vi kommer leva längre i framtiden om man ska kort förklara det hela. Det tror jag skulle fungera. Det tror jag skulle fungera. Ja. Ja, det här var ett sätt att få befolkningen att inte öka så mycket. Börna så mycket det går och åka med alla bilar som släpper ut tondis med avgaser, då lever alla kortare, vilket betyder att det inte ökar för mycket. Eller så kan man motivera folk att inte skaffa så många barn för att inte befolkningen ska... öka för mycket. Bara en rolig tanke. 75-79. Det är medelåldern för min... Jaha, det är... Det kan bli väldigt rörigt. Tro mig, jag säger detta av erfarenhet. Vet inte. Det ökar med arbetslösheten om det blir för många vuxna, antar jag. Det var... Min SO. Jag skriver med jävligt stor text. Det är rubriken bara. Det här är vanliga texten jag skriver med. Nu ska vi ta den som jag skrev ut idag. Den är lite längre. Det är faktiskt lite mer. Det är det som gör den här videon till en storytime. Ja! Den första var bara lite, vad ska man säga, underhållning. Lite sådana där som brukar komma på bio när man tittar på Disney-filmer, brukar komma någon lite sån här kortfilm innan. Ja, typ så var det. Nu kommer den långa. Okej, den här berättelsen skriver skolan. Har jag skrivit skolan på svenskan. Och den heter Gitarristen ifrån Karlskoga. Vem kan det vara? Kan det vara den som sitter i den här stolen? Jag var väldigt, vad ska man säga, begränsad med vad jag använde för några karaktärer och sånt. Headshot, skrek Anders. Han satt och spelade Call of... Okej. Headshot, skrek Anders. Nu ska jag inte skratta. Skrek Anders. Han satt och spelade Call of Duty med sin flickvän Sofie. Ja. Hon är inte så intresserad av spelet men tycker det är jättekul ändå. Anders skulle just precis sätta sin snyggaste trickshot. Samtidigt som han gör det blir han glad. Och då ringer telefonen. Han fick inte se sin trickshot i slow motion som han velat länge. Han svarar och det är hans mamma som undrar hur det går, hur han mår. Jättebra, svarar Anders. Han lägger på och fortsätter spela. Då säger Sofie,
Jag är hungrig. Kan vi gå och äta något? Ja, det kan vi, säger Anders och stänger av sitt Xbox och sin TV utan problem. Han är så glad att han äntligen satte sin trickshot. Anders och Sofie gick till McDonald's. De beställde 2 cheeseburgare och en Big Mac och company. Undrar vem som brukar beställa sån? Just precis den kombinationen. Det är jag med som beställer de kombinationerna. Nej, hela tiden. Vad kommer du göra sen? Frågar Sofie. När? Frågar Anders. När du fyller 15, säger Sofie glatt. Du måste vara jävligt glad om man säger då. När du fyller 15, säger Sofie glatt. Undrar, vad fan? Hur kan man säga något sånt glatt? Det var jag som skrev. Jag ska ta armkort och skaffa epa-traktor. Som heter A-traktor eftersom epa-traktor. Bla bla bla. Trimma, trimma. Vrum, vrum. Över 140 med gamla epa-traktorer. Det där går att läsa om på Aftonbladet och skit sånt där. Vad ska du göra en epa? Nu kommer det här igen. Mina egna inslag. En Chevrolet El Camino. Den är redan en pickup så man behöver inte kapa den. Man behöver bara rätt växellåda. Punkt. Jag sa inte, svarade Anders, som jag skulle ha sagt, skrivit med den. Hur ska du få tag på en sån då? Frågade Sofie. Jag har... Okej, nu ska jag försöka och inte skratta. Jag har hört talas om en färdig jepa. Jag sa nyss att... Jag läste nyss att man var tvungen att byta motor. Men skitsamma. Jag har hört talas om en färdig jepa med Big Block 350 V8 under huven. Jag skulle skriva Big Block V8 350 istället. Eller bara Big Block 350. Eller 350 V8 350. Eller så var... Ja. Under huven. Vänta. Färdig jepa med Big Block 350 V8 under huven. Och han vill bara ha 50 000 för den. Punkt. Jag kommer kommentera lite vad jag tycker själv också. Är det billigt? Frågar Sofie. Ja, för att vara en sån är det jättebilligt. Och den ska vara felfri också. Så det är bara att ta körkort. Köpa. Det är bara att ta körkort, köpa och sen köra. Okej. Okay. Sofie funderar en stund. Jag sitter ju så här ibland. Därför att jag läser. Funderar en stund. Och till slut frågar hon. Kommer du att ha råd med den då? Ja, det kommer jag. Och det är nämligen så att jag har ett sparkonto som jag har sparat 100 000 på. Svarar Anders. Vilken tur, svarar Sofie lättsamt. Mina inslag är så jävla bra. Ja, de går tillbaks till deras hem. Kom ihåg nu, de är båda 14 år. Så jag tänkte inte igenom när jag skrev. Eller, jo, det gjorde jag faktiskt. Jag tänkte ganska snabbt. Jag tänkte jävligt bra egentligen. Men vart fan hamnar jag? De går tillbaka till deras hem och börjar spela igen. Vad ska vi köra? Frågar Anders. Vet inte, svarar Sofie. Då kör vi Team Deathmatch, för då är vi på samma lag, svarar Anders. De börjar spela och det går jättebra för båda. Vad kul vi har det, säger Sofie. Då ringer Sofie telefon och det är Matilda. Varför sa jag det så? Och det är Matilda. Det är Matilda. Dum i huvud. Ska du ha en smil?
Det är Matilda och hon säger att hej, vill du hänga med mig idag? Ja, det kan jag, men jag har Anders med mig om det är okej. Ja, det är okej, säger Matilda. De går till Matilda när de knackar. De går till Matilda. Okej. När de går till Matilda. När de knackar på öppnar Matilda och då hör de musik i bakgrunden och frågar, vad lyssnar du på? Nu ska jag innan jag börjar läsa resten efter vad lyssnar du på? Frågetecken. Nu kommer mina intressen-inslag. Det är för att det är därför det heter gitarristen för Karlskoga. Vad lyssnar du på? Jag lyssnar på Rödballabandet. De har jag hört, säger Anders. Vad gillar du för låta med dem då? Frågar Matilda. Alla, men om jag ska säga vilka som är mina favoriter så är det mina favoriter alltså. Raggen måste gå, Power Big Meat och Raggen går mellan pattar och lår. Ja, det var ju sant också. Som typ av. De låtarna har jag hört, säger Sofie. Det vart jag förvånad över. Faktiskt! De sätter sig i soffan. Alla har väl en soffa hemma i alla fall. Och pratar om bandet. Nu visste inte jag att jag skulle läsa upp det här. Så nu skrev jag bara på. Jag skrev för jag visste att jag skulle ha ett exemplar själv nu. Så det här är väldigt mycket så här. De är bäst och bla bla och sånt där. Hanky. Alltså, det känns lite fel. Som, det är verkligen riktat åt de banden och att jag gillar att spela dem. Men nu, det ska vara att de börjar prata om bandet och artisterna som är i bandet. Så nu ska jag oavbrutet börja sjunga. Prata igen. Okej, han killen som sjunger, Erik Röv, han är bra på gitarr, säger Matilda. Nu kommer ju mina sådana här, vad ska man säga, vän-argument, så här, vem som är det och det. Men nu säger ju inte att någon är bäst, men nu kommer det roliga, det är nästan så jag inte kan läsa, det känns lite så här pinsamt att läsa men ändå inte, för jag tycker ju om det, jag borde inte skämmas. Nu fortsätter vi, ja men, om jag säger så här, ja, skitsamma, ja men Farmer Lass då, han lirar ju gitarrsolon som en legend, säger Anders, sant? Punkt! Punkt! Efter ett tag hittar Matilda ett inlägg. Det lät som på ett fritids. Matilda! Här! Ett inlägg. Efter ett tag hittar Matilda ett inlägg på sin Facebook-sida. Titta. Okej. Nu råkar jag tänka fel. Det är en kille som är 15 år som har skrivit, hej, jag är en kille, jag är 15 år och gillar Rödballabandet och jag spelar gärna deras låtar inför folk. Säg bara till om ni är känd för att höra på riktig musik. Punkt! Punkt! Eller punkt här också. Det är en punkt här. Punkt. Vi punkar. Punkt. Vem kan det här vara? Han liknar mig väldigt mycket. Han bor i den här lägenheten. Det är jag som börjar komma in i berättelsen. Jag är med i den här berättelsen nämligen. Hon kollar vad han heter och vart han bor. Han heter Kim och kommer från Karlskoga. Där kommer det fram. Gitarristen är från Karlskoga. Kom
Sofie, titta vad jag såg. Kom Sofie, titta vad jag såg! Säger Matilda. Det är bokstavligt med ett utropstecken. Okej, här var ingen punkt. Säger Matilda, Sofie. Säger Matilda, punkt ska det vara där. Sofie kollar. Och Anders kollar också. Sofie kollar, Anders kollar också. Han kan vi ju fråga om han vill spela några låtar. Säger Matilda och skriver att det Punkt. Okej, jag ska sluta säga punkt. Matilda skriver att det skulle vara kul om han kom och spelade några låtar för dem. Han svarar snabbt att han kan komma direkt. Punkt. Okej, nu ska jag inte säga så. Han kommer och han har med en väska och en förstärkare. Han öppnar väskan, tar fram en... Epiphone Les Paul. Ja, han tar upp en... Han öppnar väskan, tar upp en Epiphone Les Paul. Epiphone och sån där Les Paul. Jag ska ha den i tarn här nu. Den tar vi pekterna för jag ska nämligen spela lite av låtarna som står om här. Vad fan är klockan? Okej, jag måste skynda mig, jag har 10 minuter på mig! Eller 30... Vänta. Ja, 30 minuter, då är det så illa. Tar fram en Epiphone Les Paul och säger hej. Jag har plektrum i handen, okej. Okay? Och säger hej. Matilda säger att hon ska bara koppla in högtalarna. Alltså förstärka den. Du får välja själv, säger Matilda. Han frågar vilka låtar som de vill höra samtidigt som han kopplar in gitarren i förstärkaren. Du får välja själv, säger Matilda. Han säger att han börjar med... Nu kommer det här. Han säger att han börjar med... Cruising. Vi ska på cruising. Och glida runt i stan. Och sen Raggen går där i en raggare och kuken står. Raggen går ju i alla år. Sen Skål, vi ska ta dig in i rövhål. Skål, ragga rock'n'roll. Och det sist. Raggen måste gå. Raggen måste ju alltid gå. Han börjar spela och sjunga alla alla sjunger med. Efter ett tag när han spelat alla låtar frågar Matilda, har du spelat på en scen förut? Nej, det har jag inte. Men jag skulle gärna vilja, svarar han. De funderar en...
stund. De funderar en stund. Och till slut säger Sofie, vi får hoppas att det kommer ett... Och till slut säger Sofie, vi får hoppas att det kommer ett tillfälle när man kan bestämma en tid på någon scen. Då säger Kim, ja, vi får hoppas på det, men jag måste dra nu. Efter en stund måste Anders och Sofie dra hem. De säger tack och adjö när de... Sen går de hem. När de kommer hem frågar Sofie, vad ska vi äta? Tacos, svarar Anders. De börjar laga maten och efter en stund säger Sofie, den där killen som spelar gitarr, han var riktigt bra och vi borde hålla kontakt med honom. Ja, det borde vi göra, svarar Anders. När maten är klar dukar de fram och äter. Och äter. När de ätit klart kollar Sofie sin Facebook. Hon har fått en vänförfrågan. Det är ju han som spelade gitarr för, säger Sofie. Ja, det är det ju, svarar Anders. De börjar skriva till honom och frågar om han visste att hon också bor i Karlskoga. Nej, det visste jag inte, svarar Kim. De kollar på hans bilder och hittar en ovanlig epatraktor. Det är en Plymouth Roadrunner med en 440 Magnum. Det var en jävligt bra epatraktor det där, du. Sofie frågar, hur hade du råd att bygga en så dyr epa? Jag har vunnit en pengar på en lott som pappa hjälpte mig att köpa eftersom det finns en konstig lag att man ska vara 18, svarar Kim. Men hur gammal är du då? Frågar Sofie. Jag är 15 år, svarar Kim. Då frågar Sofie, skulle jag och Anders kunna åka med någon gång? Ja, det skulle ni kunna göra redan nu om ni har tid, svarar Kim. Ja, det har vi, svarar Sofie. De går ut och ser en bil komma med ett stort rökmoln bakom sig. Det är ju Kim, säger Sofie. De sätter sig i bilen, han börjar trycka på bromsen. Okej, när man börjar trycka på bromsen när man står still, då är det för att man börnar. Ska börna. Det var därför jag sa så. Varför bromsar du, frågar Sofie. Måste vara jävligt noga med vad fan folk gör med bilen. Om man frågar varför han bromsar. Det får du se, svarar Kim. Och trycker på gasen. Okej, det får du se. Trycker på gasen när man rör in bromsen. Bara börjar börna. Bilens varv stiger till 6000 och de börjar skrika i däcken. Sen börjar ett rökmoln visa sig bakom bilen. Han släpper sedan bromsen och de trycks in i sätet när bilen drar iväg. Efter turen som bestod av att bränna däck och trycka på gasen. Ja! Så säger de hej då och de är vänner i all framtid. Av Kim Emanuel Gustafsson. Gustafsson. Det var gitarristen från Karlskoga och jag ångrar redan att jag läste det här. Den här videon kommer inte bara finnas på YouTube. Den kommer vi dela. Jag kommer inte ladda upp den på Facebook, men jag kommer dela den på Facebook. Så att det blir enklare. Men som sagt, nu ska jag i någon minut här, i sista så här minuterna på den här videon, ska jag spela lite
gitarr. Thank you.
låt då. Ska vi se vad blir det för låt.